Hey everyone, I'm gonna do a match combination, but I'm gonna talk Swedish. So, yeah, I'm gonna talk it. No. Så, och det jag tänker testa det är den här, gurka och socker. Så jag ska bara ta fram mitt socker så jag kan göra också. So, here's the sugar. Så, nu doppar jag. Alltså det ser ut som att smaka watermelon. Så 1, 2, 3. It smells good. Det är jättegott, men jag tycker det inte smakar vattenmelon. But 10 out of 10.